Att varumärke är viktigt, det är vi ju alla överens om, och ett beröm till kommunledningsförvaltningen som driver denna fråga. Det är ju särskilt viktigt för en kommun som ligger i Storstockholm, som inte alltid kanske får de bästa tidningsrubrikerna, att på något sätt försöka motverka sådana olyckliga händelser som gör att vi hamnar på kartan. För inte så jättelänge sedan var det Tullinge som hamnade på kartan. Det blir stora rubriker därför att det är så väldigt intressant att skriva om olyckshändelser, våldshandling och sånt där. Och det är betydligt mer sällan man skriver om positiva händelser som kanske har mycket större betydelse för kommunens invånare. Så att driva ett kontinuerligt varumärkesplattform och just kontinuitet, att hela tiden hålla fast vid sin vision och bygga på den med handling, är väldigt viktigt. Sedan så finns det väl vissa saker som vi kan ifrågasätta i, så att säga, långt ifrån lagomdevisen. Och jag tror också att man från ansvarigt håll har förstått att inte alla runt om i landet har förstått vad det betyder. Och det går ju väldigt lätt att göra sig lustig över det här, och det gör man ju ibland, även vi gör det ibland, därför att det är så tacksamt. Och det är ju det som kanske kan vara ett knep, just att få det att bli mycket positivt istället för bara göra det lite, kan man säga, lite löjeväckande då när man hamnar på fel sida på ranking och sånt här. Det tål väl att tänka på, därför att det blir ju så himla enkelt att göra sig lustig över just den där hela devisen. Det finns ju några saker som vi reagerar på här. Det står till exempel i handlingen att man, att Borsjö har ett kreativt näringsliv. Ja, vi har ett näringsliv som i stort väldigt mycket fokuserar på kreativa näringar. Vi har ju pratat väldigt mycket om cirkus och kör här bland annat. Och då kan man väl säga att det är kreativt i den bemärkelsen. Men om man pratar och lyssnar på till exempel näringsidkare i Tullinge hantverksby, som har haft lite problem med just att hitta lokaler och ytor, då har man inte varit så kreativ precis att hitta alternativ, utan man har snarare anmodat dessa personer att flytta sin verksamhet utanför kommunen, och då är man inte så kreativ, tycker jag. Så att det är väl en del av det i vår särskilda yttrande som vi lägger, samma som vi la i kommunstyrelsen. Tack så mycket.